välkomna till dagens konferens. Det är dags att planera årets julavslutning. Alla är väl med på det här, va? Vad närmar sig julavslutningen? Vi är klart vi ska bjuda eleverna på någon riktigt god överraskning, någon ny film eller sådär. Tycker jag hade varit trevligt, de uppskattar ju det så mycket. Hallå, är ni med? Hallå! Skärpning! Fan, vi ska ju bjuda eleverna på en trevlig, rolig avslutning. Kan inte sitta här och sova. Jag tänker, innan har det varit väldigt mycket individuellt ju. Ervin, du har ju fått din tid i rampljuset. Likaså Jimmy och Tjommen. Ja, jag tänker att i år så ska vi få med hela kollektivet. Alla ska vara med i årets julfilm. Ja! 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 Äntligen! Fan vad bra, Magnus! Nu är det dags att sluta sov. Vi skickar er på lov, elev. Hallå, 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 hallå. Ni tror att skolan är så tom bakom lås och bom. Men nej, det här är vad som händer här. Vi samlar alla lärare här på skolan och blir elever. Hallå, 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 hallå. Samlar ihop oss, ja, vi utesluter ingen och blir elever. I matsal, läsa, finns och kök, för vi vill vara elever. Ja, vi ska vara elever. Släpp alla jäglar